Så. Ja. Hej och välkomna. Jag vet inte om ni hör oss, men vi ska ner här. Peppes pyjamas, skinket, ner i den här påsen. Önskar oss lycka till, kan jag säga. Det känns som ett rätt omöjligt uppdrag. Ja. Ja, det är hela den halvan där. Vi kommer att spekulera. Kom och hålla på. Har vi vänt på den? Ja, nu har vi vänt på den. Precis. Ja. Men det vet jag inte om det är rätt. Kanske går lättare. Eftersom det inte blir för på samma sätt. Ungefär det jag skrev på Instagram. Det går aldrig. Ni som sa på Instagram att det här var ju ungefär som att plocka ner ett förtält. My ass. Och vi får ingen mat för att vi har gjort det. Nej, visst. Jag ska göra glass. Det fryser så om händerna. Ja. Alltså, det kommer inte få plats i båset. Skulle inte den. One fits all, liksom. Det är för stort blev det. Men ändå. Och på typ 20 minuter typ. Om inte mindre ändå. Ja, det var i alla fall betydligt mindre än det var från början. Så där så gör man. Det var inte perfect fit. Men ja. Vi har ingen aning om hur vi gjorde. Jag är nöjd. Ja. Det är lite mycket där. Så tack för att ni tittat så här. Kanske man gör. Jag skulle inte tro det. Men det går att göra så. Så nu åker Peppes pyjamas in i garaget. Precis, nu är det sommar. Så. Eller vår i alla fall. Typ. Så hej då, tack för att ni tittat.